Let's go, boys. Okay, we are snapped, okay? Oh, then stream. Oh, then stream. Den stream. Nu hoppas jag att det inte kraschar nästan som det sist gång. Okej, ska jag bara ändra titeln lite bara så här. Redigera. Se till ifall jag behöver typ ändra på lite volym och sån skit också. Okej, för alltså jag vet, alltså jag tror jag glömde titta ljudet ifall det var bra. Det är inte bra, det är inte bra, vänta. Alldeles fakturerar de. Det här måste jag göra, det här ska jag göra. Det är lugnt att stanna bara kvar. Sänk ljudet bara. Sänk bara ljudet, det är lugnt. Okej, mick på 11 decibel. Det har vi. Sådana här på 30. 31,4. Det är bra. Så. Let's go, boys. Okej, nu kör vi då. Jag är redo, jag ska hemma och kolla på chatten bara. Jag snappar bara ingenting i chatten. Kör vi då. Okej, jag måste... Det är alltså kappa, det är ändå ett jävligt roligt spel. Jag borde testa, okej. Sen bara. Nej, vet du vad? Nej, kolla! Hallå? Det var inte mer än dock. Jag har 10 coins på min andra konto. I det här kontot. Hej. Snyggt. Ser ni? Men jag måste löfta med mitt konto alltså från datorn. Jag måste löfta med mitt konto från dosan först då. Alltså. Tror jag. Ser du? Tänk på. Så, men jag vill bort den här ju. Eller, jag vill inte ha bort den, men... Vad är det? Så får jag inte göra så här. Men jag vill inte använda den. Jag vill inte... Men så ser jag i alla fall att... 22 på det här. Men nej, det går.
svårt de är. Så. Nice. Ljudet är bra, eller? Jag måste tänka på mig. Så. Så, alltså tänkte jag att du kan, liksom, ifall typ någon kommer hem till mig, nu ser vi Oskar bara, ska vi köra två stycken egentligen. Först måste vi typ bara leda honom typ kontrollerna. Är det någon som kör kappad eller? Mm-hmm. Kör då. Skulle jag byta hit någon running gun. Jag tror att det finns det här, det här bussen tror jag. Ska vi börja med den här då? Ni gillar för clowner. Vi börjar med den här, så kör vi den, så kör vi den i sporten, okej? Beppy the clown. Vem gillar inte clowner? Kör vi då. And on we go. Through the wasteland, to the highway, to my shadow turns on rays. Kolla ifall Simon är inne på Discord sen. Det är snart. Vad ser ni? Åh jävlar, hör nu. Jag kan inte läsa på YouTube. Åh nej. Kan du tro att det är såna? Ja. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Okej, jag ser här. Jag kommer också här. Okej, nice. What the fuck? Jag kommer också. Jag tror den kom, ja. Knock, knock, hos där. Charlie, Charlie. Ja. Men jag känner att den ändå att de här är lite lätt. Så jag kommer att säga så, ja. Man går inte så. Oh. Redan? Den här hästen är ju mycket som du ska handla med på. Jag ska kolla den här igen. Okej. Okay. Det är inte så bra. Den också. Ja, tack, titta. Nej, jag tror inte man kan köra det på. Alltså jag hoppas att man kan. Så, alltså inte på clownen, alltså på och på rollercoaster. This match will get red hot. And begin! Oh shit. Åh, oh, där ser jag när de har typ en sak på sig. Thank you.
Sen ska vi ta en till en till sen. Nu kommer den, nummer 3, 2, 1. Åh, vad fort! Men alltså... Jag tror det räcker om du duckar och typ går. Nu går inte skit där bort. Sen blir det dock en eld. Och back in, åh shit. Jag missade honom. Åh du. What the balloon animal think of the cup? Quite the goblet down. This match will get red hot. This match will get red hot. Okej, okay, såhär, okej. Okay. Men åh, det där, åh, shit. Droppa inte. Jag får ja, så är det. Åh, jag får så mycket. Jag kollar nu, nej. Åh, nej. Nej. Bra, ta inte den bomb, ta inte den bomb. Nej. Det var nära mitt tillfall. Ska jag lära mig? Jävlar du! Men jävlar! Men! Jag prickar inte, jo jag prickar inte det. Zoinks! Åh oh, shit! Åh, oh, hallå. Det är ju en taktik, stå under clownen. Men det är bara den som att... Ja, oh, jag tror nu att du är en intressant också. Boom! Oh, det är jävlar! Åh, oh, vad fint. Ja. Men alltså, jag tror ändå att man kan göra en rätt men, hur är det? Jag kommer dö nu när den åker ner i väggen. Den här, upp. Jag vet inte vad jag gör. Åh, man kan inte dra mig. Så jag ska ha det spread. Så jag får ha skott spread alltså. Men åh, dum fan. Jag kallar mig bara. Åh, jag missade det. Nej, det är inte så. Okej.
Okej, nu kommer den ens. Ja, det är den. Men åh, de här sakerna är ju fan typ svårt. Here's a real high class belt. Now go! Varför kommer det sådär? You want some food? Alltså hundar ibland är de lite jobbiga med ballonger. Därför snälla. Men åh, så kanske det är en död droppenbombe som han har i kirikurv. Den också. Oh, den är. Alltså, ifall inte hade köpt småkom här, det liksom var typ död en gång. Så, snyggt. Och med den skiten också. Nice. Åh, men åh! Nej, men gjorde jag så? Oh, men nu hoppar jag rakt in här snart. Är jag inte duktig på det spelet? Nej, nu är jag fel. Nu är jag också fel. Då dör jag nästan. Tack. Men jag gör ju för tidigt. Men då. Åh, det var sådär. Men alltså, varför ska jag gubba på den här? Det är inte så riktigt. Kör då. Nej, tack. Den också. Men jag får komma till den. Så är jag snyggt. Okej, inte snyggt. Vänta. Ha? Alltså ibland bara så att man inte klämmer sig inte för att man skriker så att jag inte säger och sen så är inte det. Den. Det är exakt den här. Men varför? Kolla. Men nu kommer den här roliga kodsaken. Jag har nästan min rosa superduper snuperluke, tack. Okej, okay, ja, det är det. Jag får inte använda någon som är X-move. Så jag spelar alldeles litet. Va? Det är ju bara som var det sant. Öster.
jag kan inte sätta det. Det går inte alltså. På Youtube ser den här så jävla lätt ut. Nej. Men. Jag vill helst bara på oss. Nej, okej. Men alltså jag är ju för tidig, alltså jag är för lätt, jag säger det. Men råsanka då? Oh, det var fan nära. Men, det där kallar jag verkligen hästar. Jag ska vara. Nej men, det kan inte ens göra uppåt. Ja men jag fick i alla fall inte ens den. Döda mig bara. Boom. Nergången frågetecken. Med rosa, jag ser inte han kommer till. Vilken prankster. Men okej. Ballonen med fink. Alltså jag klarade hästen en gång, men det var när man såg på honom. Alltså jag verkligen inte bakom spelet. Jag tror att han har kommit tillbaka. För tidigt. Jag kollar den här som är super, kanske. Kolla den här. Den här prickar. Men jag dör ju samtidigt. Kom igen, jag tror inte det ska gå just på attackande. För att de kommer som att slå igen. Det är nog ingen spel som inte skadar en sån här. Det går inte bara så seriöst. Det kan vara en liten typ en blomma som är så farlig. Det är så farlig, bara en sån här rekvisiteblomma. Eller fan inte. Det är så farlig. Åh, med ost. Jag vill verkligen... Du inte picka en. Men jag blir ändå sådär. Wow! Och jag är inte ens förvånad. Ja.
Det är ledsa, det här spelet är verkligen svårt. Så det skulle kunna vara sådär enkelt. För de som bara ska skippa. Åh, men alltså varför missar den här skiten? Och där rök min chans, det var det man. Man står ju, det körde jag. Men jag vill ta dem. Det också, så går det inte så bra. En super. Två livsarna. Dö. Yes! Okej, vad är det händer nu då? Nu kommer jag typ så att... Ja, kolla, nu kommer jag så att asa det. Jävla snabbt det går nu. Vad gör den? Alltså, det är det. Jag var nästan färdig med den. Flask. Kolla nu. Yes, bomb. Nice satoshi is very good. Nej, jag kunde se ut en dubbelt sak där, men det gick inte. Varför? För att jag är fan gay. Nej, jag är inte gay, jag är tjej. Men åh. Jag måste ha bara en till kontroll för att köpa spread. Jag vill ha spread. Spread the bronze. Den här omgången så kör jag en sak och ska försöka få en peng. Och sen sån här... Men... Man kan inte ens hoppa. Okej, vi köper en försök till bara för att det där var så kallt. Man... tidigt. Men det går inte ens. Kan vi köpa ett sista försök till, okej? Den här huvudet, den här ballonghuvudet. Då skulle jag kunna inte köra till spelet igen, för det skulle vara för svårt. Skojar du? Det går inte ens att använda datamusen längre. Eller det gjorde det går säkert, men... Vad gör jag nu? Så... Klart det är jag. Så...
kanske. Så han hade fyllt också. Jag fyller så där. Men jag tycker på fel knapp. Skit ner det. Det är fan svårt. Mm. Ska kunna komma på den för mig. Vem är Cavalrio? Ja. Kör jag på Cavalrio. Bum, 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 bum. Jag saknar en coin på den här. Ja. Men jag vet exakt om jag får någon extra på den här. Den är jätteenkelt att få. Alltså jag dör på den här, vet inte varför. För jag speedrunnar den för snabbt. Så jag bara YOLO mad attack. Now go! Jag tror man kunde päga den, men kan man visst inte. Ser du? Det där är ren... Here go. På speedrun är den säkert. Typ så sakta men säkert. Oj. Men oh, det var fan. Hej, vad syns det? Låt mig. It's on!
borde jag tror att man ska dö. Och jag är lite skadad. Jag var på sex idag. Så. Fent. Så blir spread då. Vad har de? Bia. När jag får min gaming-dator så kanske jag använder annat som en kappad i nice ändå. För kappad kanske på den här datorn bara för att det är 2D. Love. Åh, det här kommer bli nice. Charge, nice. Jag kan köpa den nästan. Den här är ändå rätt nice. Malmöt. Den ska man ha när man möter den här Dicehead, det vet jag. Okej, jag tror att jag kan ta bort. Nu bara. Jag vet inte, jag får se om jag kan ta bort sen ifall jag byter den mot roundabout. Alltså, jag kan ha spread på. För spread. Jag vet inte vad jag säger. Short range with great damage if you can keep close with all that. Sen är den bara mot hästen också. Det är ju den jag som är på mest. Och den som är, vet du, mini-ult. Det kommer ringa runt den och alla som är runt dig dör. Och sen måsökar jag inte, tror jag. Ni får se det här. Den här ska vi köra. Gött. Mos. Skör nu. Ser ni? Åh, det är så snabbt, va? Det är helt inte lika snabbt att de gick från en mindre. Det är alltså snart en bra. Men... Alltså ni ser alltså bara den här ult-saken här. Shit. Jag hoppar ju inte. Thank you.
Det är det jag måste göra när jag sitter i fel knapp. Jag ska bara byta en här shot off. Alltså, spread one shot tydligen inte de här hundarna. Och det är ju shot off. Eller boomerang shit så. Det är som bara läsa lite bara. Stunning you up in long range with average damage. Create covers with average damage. Aim backwards. Alltså den här den åker liksom två gånger. Så tänkte den för andra bara att den själv går lite saktare. Men det finns mer firepower antar jag. Men jag vet inte hur det ska vara. Det är verkligen jobbigt. Men så kommer man kämpa lite effektivt. Boom. Big shot. Ser du? Och så min förkommelse när jag hade köpt av den här. Det är bara det är samma vapen. Bara som att det är samma vapen. Bara en skjuter rakt och en skjuter lite rakt. Ser du mig bara här då? Men åh! Börjar så bara inte vara död. Det är en sug på sig. Det är bara att vänta tills den här jag skickar tillbaka. Tänker jag tillbaka. Alltså, jag tänker inte. Skjut in dit och sen tack. Fadergrill. Men det är verkligen bullshit. Men jag tror jag förstår. Var alltid under med spreaden. Då skulle jag ändå suga på honom. Kom igen nu. Thank you.
blev bara här med det. Kanske låter det som bra. Kanske bara lite så bra. Nej, det var dåligt av mig, det var dåligt av mig. Åh! Åh, så gick det. Åh. Åh, den dog, men så jag var lite dålig därför tåget kom. This match will get red hot. Here när jag var liten så körde jag bil. Krascha. Jag har dött för att jag kan dampa lite sen där sen. Nej, jag kommer inte i mitten nu då. Nu kommer det. Rädda nu. Men hur är det för tidigt liksom? Och det är också tur. Thank you.
det är liksom ren hundskit. Och det är väl inte så ens. Hur kan en häst få plats med hästskor i sin mag? Den är typ en åsna, den är typ en häst. Finns det inte åsna typ som bara för att gör öknen? Det är inte mulor också. Mulor är typ en häst och en kabban. Men okej, jag hade inte med sig, visste inte jag. Så jag tror att jag skulle säga att jag inte hade. Jag kan ju spela min utmärkelse till superduper nästan alltså. Den här får nu inte. Så man kan nudda hästen i mitten. Det är ju spelat mycket bättre. Jag tror inte det går att det bara dasha och inte hoppa. Wow, och nu gjorde jag fel igen. Så jag måste dö. Jag kan inte lova guldhäst, alltså ifall det bara kommer guldhäst tycker jag är lättare. Ej, det är liksom inte så bra. Men thank you.
Yes, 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 vi klarar det. Yes, vi klarar det. För all döden skulle liksom vara precis med den här flaggan. Jag kan inte komma en HP jag hade kvar. Så jag tror jag kommer få B. Ja, alltså, perfect moments. Shit in the head. Fan vad nice. Kan vi få en hype i chatten eller? Ja, det ska jag kolla så ljudet. Nej, så kan jag inte då. Det kanske kommer eka lite nu bara. Bara jämta lite bara. Nice. Ja, men det är ändå rätt bra ljud. Tror jag. Och ni hör mig klart och tydligt. Hoppas jag. Ifall någon känner mig, ring mig och säg att ifall ni hör mig tydligt bra. Matilda, du ifall du tittar nu kan du ringa väl? Tills jag. For all your bets and all my lives, you failed and purged 258 times. 205 hade jag failat först, så jag har typ dött failat typ 50 gånger på den. På första världen tror jag failat 250 gånger. Så det är fan vad fräs. Jag tror vet du den är med typ upp och ner, man typ kan inte vänta sig på ner typ sånt där skit. Here we go! Oj, hit. Kom igen, tack. Tänk om vi kan se det. Men det är ju bara fitta. Den dog. Så väggen alltså. Here we go! Då är det där alldeles som tar sig. Så hopp. Duk. Hopp. Hopp. Nej, alltså hur fan? Men jag kan inte nå så. Nu då är det när jag dog. Nej, det är här för mig. Oj! Det var inte meningen. Here we go! Okej.
det är så svårt det här. Nej, vilken. And begin! Jag tror att när jag dör så öppnar jag automatiskt, tror jag. And begin! Nu är det fel. Hur går de? Det är så, när man dör så öppnas väggen. Here we go! Ja, och jag ska inte vara med. Jag får bara kolla på ett riff av Ice U där. Jag bara när jag började för den här bilen. Hej.
Joe just two SA or do MIG? Sorry? I eat doges 2 SA, do you hearing me? Nej, jag hör inte. Alltså, jag ser att du kan prata, jag ser att du pratar, men du du jag går och går in, okej? Okay? Vänta. Hallå. Går du och går in där eller? Nej, jag hör fan inte. Vänta då. Ska jag ta av streamarläge? Skriva TTS. I eat doges 2 SA dot AR no fall for dig. Nej, är det något fel för dig? Fuck off. I eat doges 2 SA it is green when I speak. Ja, det är det. Hallå, Simon, kolla på min stream för sig. I eat doges 2 SA your computer is fucked. Vänta, jag provar in i en server, kan jag komma snart? Nej, hör mig nu. Alltså, du hör mig med. Aj, fuck off. Simon. I eat doges 2 SA you re mic is very low in the stream. Okay, tack. Nu då. Simon, är det nice I eat doges 2 SA, yes it very low. Men, nej, är det nice nu? I eat doges 2 SA, wait. Nej. I eat doges 2 SA, it is delay in the stream. Jag vet att det är delay. Boom bam, boom bam, boom bam, boom bam. I eat doges 2 SA, it is not better at all. Men fuck off. Vänta, nu då. Kanske nu. Nu. Simon, jag pratar nice. Det vet varför den har sänkt sig. Den ska vara på typ 2-4 så typ. Simon. I eat doges 2 SA what the fuck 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 it's still very low. EDDIS 55 SA your love fact K. Nu bara högsta. Nu, vänta. Kanske nu. Kanske, alltså jag har väl mycket väl. EDDIS 55 SA I like fart. Simon SA, can we please have mini run air calculator XD? No. Fart lover SA, I also love fart. EDDIS 55 SA no but we can sit a ute. Fart lover SA XD. Nej, Simon, inte nu. Jävla skitbil.
Oj. Det där var lite taskigt av mig. Men jag vill inte att det ska vara på mig. Va? Jag var inne i munnen liksom, så fatt Simon. Oh, fuck. Fart lover essay turn up. Volume in the Discord. EDDIS 55 SAJA yes. Men vet du vad? Ett sista försök sen så sticker vi. Fart lover essay slash TDS, I have very herpes in my dick. EDDIS 55 SA nice. Du, snälla. Fart lover essay, yeah, I know. Nice and the boys. Boys. What the fuff? Nej. Åh nej. Ah, det här är draken. Jag ska försöka draken. Det känns ändå som draken är rätt enkel. Nej, fuck då. Oh, just det. What the fuck? Men det här är också svårt ju. Då gör han. Jävlar du. I need dots to essay. Why did the you go from is the school later today?
EDDIS 55 SA my stomach hurt like a butt check on a stick. I eat dogs too SA wow. Just det, men alltså... nu har jag kollat. Alltså, jag slutade skolan tidigare idag. Jag har bara 10 minuter, men alla typ 20 per känns det. Men det var bara för att, typ... jag hade fin ont i magen. Alltså, verkligen, nästan snackar verkligen, när man har verkligen, så här, verkligen legit ont i magen, verkligen. Men så... alltså varför alltså mina streams går aldrig bra fan. Därför jag har så dålig data tror jag. För alltså ibland blir för ljugnivå fan. Jag kanske måste börja om det här spelet sen när jag får din ny dator. Kanske. Bara kanske. Jag har en popcornpåse där men jag vill inte. Nej. Just den här bara. I eat dogs 2 SA, yes. I eat dogs 2 SA, yes. A great plan. EDDIS 55 SA TDS. Big BSAK. Sucka butt chick on stick. Men... Ust! Not misunderstand my flames, I just jävlar. Nej, det är inte alls bra. Två! What the fuck? Okej, kom en typ en typ där också. Men åh. Ej. Acer. Men dö. Men hans svans är i vägen. EDDIS 55 SA, yes, it's very big tail.
Big DSA is humongous. Två stycken redan. Oh, big tail in the way. It's humongous. Humongous what? Humongous. Oh, what the foof. Kolla, kom här. Oh, jävlar. Big BSA is the sexual harassment. EDDIS 55 SA no. Big BSA Q. Mungus. DDIS 55 SA who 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 who. EDDIS Big BSA, do you want to hear an old car starting? Big BSA Edis, do you want to hear an old car starting? Please answer. Big BSA, I don't think I hear you. Shush. EDDIS 55 SA Ruhum WROOOOM WROOOMM. EDDIS 55 SA yes. Big BSA fuck no. Broom cray AAA. EDDIS 55 SA FAC. Big BSA I am. Very. Very. Trashing.
SA, I am actually watching XQC Overwatch live stream right now. It is very entertaining. No. It's not entertaining. Du vet vad, du hör mig eller hur Simon? Sisa 3DS då ifall du, Sisa, yes. Ja, precis. Issa frågan du skriver så svarar jag bara så här. Hur känns det? Yes! Åh nej, så är Simon. Nej, vet du vad bästa vapen är? Big BSA, the best weapon is. No. Oh, dö. Men åh. Big BSA pro. Nej, Simon. Big BSA, yes, Simon. Nej, Simon. Men Simon, nu är du så dog, så kolla nu. Dodge. Okej, jag godtar din förlåtelse den här gången, men nästa gång så får du göra kanske inte. Men åh. Nej. Inte lasrarna. Men nu hoppar jag rakt in i en, för jag flög bak. Nej, det var svans. Oh, hallå. Men jag bara, alltså jag hatar knockbacken. Du kallar mig svamp en gång till så får du fan inget gorkbröd. Ej, va? Big BSA, didn't I get to have garlic bread today? Didn't I get to have... Nej, Simon, du fick inte. För att jag typ hade ont i magen en stund. Då fick inte råka mig hem. Okej, nice. Sen skulle jag åka och gymma. Big BSA, maybe other day? Yes! Maybe other day, my friend. Big BSA, thanks you, my dear. Big BSA, are you a deer? No, I'm a goddamn moose. Oh, dog. Big BSA, fuck you, moose. Do you like dragons? Because I sure you like when I drag on these nuts. Yes, I do. Okay. Because I'm sure you like when I drag on these nuts on your face.
Big BSA fuck. Oj. Wow. No, I'm actually. Do you assume a gender? Big BSA no. Okay. Oh, jag dog. Nej, rip in the mug. Men varför jobba upp så där? Alltså men jag vet, någon gång så kan vi äta garikbröd tillsammans och så kan vi köra det här också, 2v2, eller 2komp, eller komp. Ja, precis. Fuck. Gud, det här är inte roligt alltså. Wow. Såg du det, Simon? Sa du? Vad sa du? Big BSA, are you winning or losing? Alltså, jag vet inte. Alltså, jag... jag kommer rätt långt en gång. Men sen så är det svansen som säger alltså, jag kommer ingen vart nu. Jo, kolla nu. Parry. Ser du? Big BSA, fuck you, motherfucking Sven. Nej, tack. Kolla nu, långt bak, långt bak, långt bak. Okej, den går... Nej! Spaghetti my fly sauce. Men dum svås, svans. Men spaghetti. BSA, yes, I like spaghetti, MIT flasos. Har du tränat med det på tyska äter läxan nu då som är på måndag? Vi har tysk läxa till som måndag. Typ, vet du det? Du vet, maträtter var typ. Jo, vi har faktiskt. Jo, vi har. Eva Borban sa till mig. Kolla nu, Simon, kolla, ser du? Kolla. Den draken byter plats, fan en grej. You understand or you don't understand? Kolla, hoppa upp på mig. Big BSA, actually. I'm not watching you stream. Sorry. Åh, du borde fan vara sorry. Men, det kan... XQC is more fun to watch LOL. Oh, men du... Han kör Overwatch som inte jag kan köra dock. Big BSA, he screams and shit. Oh, men nähe. Kan det ändå se på skolan så säger ja, nu är det ett viktigt prov. Bara, va? Don't... He spits fire on me, Simon. Big BSA, no, please, no. Jo, du. Big BSA, fuck the fire. Fucking fire. Ja, jag håller med Simon, alltså. Big BSA, fire is nothing but water. Sant, jag borde ha vatten som så... Ja, men dö. Men jag sa dö, men han dog inte. Jealous, why are you jealous, man?
Men, åh, Simon, förstår du hur ledsen jag blev nu sådär? Men, Simon, ser du eller? Jo, ja. Men, jag har en laptop, Simon. Jag tror fan inte man dö, Simon. Jag tror inte jag kanske Overwatch på den. Big BSA, did you try to start? Jag tror jag försökte starta, men det gick ju... Eller nej, jag försökte inte alls starta på. Big BSA, do it later, okay? Okay. Big BSA, yay. Alltså, heter du Big P eller Big Penis? Död med svans. Jag dog alltså. Döda mig. Simon, det är läskigt. Men jag kan inte stå stilla där, Simon. Jag fes. Fan, en liten frutt då. Hahaha, me too. Det är drakjävel. Men han kan ju spotta två stycken. Alla skit. Jag ska bara, vad här då? Big BSA, okay, I am going to predict your future through a test. Va? Nej, tack. Men alltså, fattar du verkligen hur... maybe later. I will go out and take some rocks. Big BSA, just yes or no? Yes. I mean, I think rocks are very good because they're hard. Big BSA, you have autism. Sorry? Men dog jag, Simon, varför det är din jädra skitunge? Är jag autism? Ja, det borde fan vara, det var läskigt. Nej! Var glad. Alltså... Nej, vad gjorde jag där? Du tar sad face, sen så istället för... yes. Okej. Okay. It would actually be pretty appreciated. Men you want some fuck dragon. Att vinna med den lagen. Nu kommer svansskit också. Kolla nu Simon snart. Vänta, kolla. Är Simon beredd nu? Simon är beredd. Simon! Kolla nu. Ser du? Simon. Man's not hot. It's on. I'm watching XQC stream and I tried to skip in the video. Jag tror jag ska ta en annan bond, tror jag. Okej. Big BSA, try to win the horse level first try, please. Horse?
course level. Men ifall med här med clownen, Beppe, det kan jag klara den. Big BSA, no try to win the first level first try without dying. Menar du den här bossen, det här med typ potatis, typ lök och morot? Big BSA actual first level. Men alltså det finns ju en första boss. Jag gjorde just det, Simon. Vänta. Hello, I'm back. Big BSA, do the botanic panic. Botanic panic, okay. Let's call up. På det. Fan vad svår den var, den här droppbanan. På den ska man, varför den ska man lägga på bollen? Jag tror att jag ska ha lite mer pengar typ. Det skulle vara nice. Titta på min stream nu så får jag se vilken, så jag får se ifall du vet. Ja, precis. Okej, titta på min stream nu. Vad heter den här då? Nice. Den heter Botanic Panic, okej. Den här menar också. Cry, baby. Simon, läget under kontroll. Big BSA, someone is typing in the chat, I am very scared. Var sant? Simon. Vem är det då? Exorina. Big BSA, his order OR, its name is Ozer China. Du är China. Who you? Simon, jag klarar den här banan. BSA, yes I am. Simon, jag klarar banan utan att dö typ 3 sekunder. Big BSA, nice. Jag vet. Nu då? Jag tror jag ska prova den här Candy Castle-saken.
Simon, ska vi äta garlicbröd imorgon eller? Big BSA maybe. Ja, precis. Kom ihåg, jag har pingisbordet med också, kom ihåg det. Big BSA, wow, I love me some good pinges. Pinges? Jag har pingis med nu. Jag vet, pingis är ändå nice. Vi kan äta pingis, vi kan köra kappet, vi kan äta garlic bread. Big BSA, yes. Mm, precis. Sounds really good. Eller fan, det var det inte. Det här var svårare än trodde. Men jävlar du! Big BSA, I'm too tired to type, so I'm maybe gonna be AFK like 5 minutes. Nej. Men det här får inte för svårt. Big BSA, yes. Men nej. Nej, inte dem. De är jättejobbiga. Oh, how about now? Ja, precis. Faktum. Ser du? Det är för många, så det kommer liksom typ 1000 spänn åt dig. Va? Oh, shit. Fuck dem två, eller hur? Precis bort när jag gick upp, jävlar. Visst, ansikte. Men... Men? Big BSA men, yes, ha. Hade det, fan vad roligt. Nej. Simon, säg hej. Big BSA, hej. Nej, jag sa hej, inte här. Big BSA, hedge. Ja, ah, okej. Okay. Big BSA, hi. Oh, nice. Big BSA, hello. Du, har du märkt att... Se på Simon, att han är genieskor, typ två sekunder, typ såhär, kannor. Big BSA, I love hentai. Big BSA, and yes. Friends. Okej, de här är rätt lätta. Jag har inte den där då. Big BSA crazy. How to basic. Big BSA friend. Men... Do you even understand, my nigga? A grand slam and then some. Now go! Big BSA
Men my nigga. Men jag missat den. Big BSA know that is racist. Nej. Big BSA know the end Lord Nibbo. Va? Big BSA, I have gone a pain. Nice. Country? Big BSA, my boner hurts. Okay. Big BSA, wanna see a pictures? Nej, tack. Åh, jag är inte den banan. Åh nej, jag råkade quitta gamet. Big BSA, it's only $10. Nej men jag orkar inte. Eller jag orkar, men jag ser mig, jag orkar inte spela det här spelet längre. Så vi ändrar det här som nu tycker jag, vet du vad? Big BSA, $5. Säg, gör oss en snyggt outro nu, okej? Okej, säg ett outro, ett snyggt fint outro. Big BSA, remember to subscribe to Isida Cubing and remember, your mom gay. Nej, subscribe inte han. Subscribe till XXVALLA som ni tittar Big på nu. Big BSA what? Subscribe. Like, kommentera och ja, vi får ha en part 4 i chatten då. Big BSA okay, subscribe to XXVALL. Yes! Vi ses, ha det gött. Big BSA wait, don't end stream. Fint det. Why not? Big BSA, subscribe to Isida Cubing every day, it's free. Nej, ta... Big BSA, only $5. Nej, ta ett och subscribe till XXVALL. För det kostar inte. Big BSA, you can subscribe to both. Okej, ja, vad säger du då? Okej, säg att outro nu, för nu kommer jag typ sluta om typ en snart. Simon, skynda dig. Tio, nio, åtta. Big BSA, bye bye, bye. We can see you next time. Thank you for watching the stream and remember, your mom's still gay. Hej då.